Hej gott folk! Det här är I juletid-gänget 2014. Och vi är inne på vår tredje konsert och vi ska börja spela om, ja, 10 minuter. Ja, och det är ju så att vi är ute på Sveriges absolut längsta julturné här i år. Och vi far runt över hela Sverige och vore ju väldigt, väldigt glada om vi sågs någonstans kanske. För mer information om vår turnéplan, gå in på billyhale.se. Hoppas vi ses. Välkomna!